Hejsan! Ronny på Enbys trafikskola här. Jättekul att du kollar på min YouTube-kanal här med körskolegrejer och lite motorcykelgrejer. Jo, jag fick en fråga av en av tittarna om jag kunde ta upp lite om det här med pedalerna i bilen. Vad man ska göra och hur man ska göra och så vidare. Ja, jag brukar gå igenom det första körlektionen även på mina kurser. Och tänk nu logiskt här nu då. Här har vi lite roliga pedaler. Om vi tar den här nu. Nu kommer jag lägga fokus på kopplingspedalen. Gas och broms är ganska enkla. Så du har kopplingspedalen. Och så har du självklart en fot där också. Säg nu att du har foten i golvmattan. Då håller du med om att den sitter fast i golvet. Och när du trycker då foten med vaden, så har du en pendelrörelse som sitter fast i golvet. Om du däremot har kopplingspedalen då, den sitter ju fast där uppe i taket kan man säga, där nere. Då kan man säga att den har ju en pendelrörelse i sin båge. Och då är det så här nu. Om vi har kopplingen där och så har du hälen i golvet och så trycker du på den. Vad händer då? Jo, då glider de ifrån varann. Och det ser du, det funkar ju inte alls. Jag rekommenderar ju mina elever så här. Var ska jag ha kopplingspedalen? Eller foten på kopplingspedalen? En del elever, de kanske bara utan att tänka på det, bara lägger den lite var som helst. Och det här kan jag säga, det här är ingen känsla någonstans. Så jag skulle tipsa er om att försök, nu ser ni lite av kopplingspedalen, försök att göm kopplingspedalen med typ kanske 2-3 cm. Jag är alltså ute efter att ni ska ha pedalen på den här främre flexdelen här. Då blir det så här nu. Nu sitter kopplingspedalen fast där uppe, självklart. Du lägger den främre delen här, va? Och gömmer den 2-3 cm. Och så drar du upp hälen från golvet. Och så höjer du och sänker, vilket är rätt ord för annan koppling. Höjer och sänker, inte säger ordet släpp nu. Och så trycker du med knät. Då följer du kopplingens pendelrörelse som du ser så här. Och det ena är att du kan ju ner i golvet höja upp den. Och så kan du hålla kvar den i det vi kallar för dragläget. Och så smyga iväg, höja, höja, höja. Och sen när du är färdig med dragläget, då tar du bort foten och så vilar du den vid sidan om här borta. Och sen är det ju, jag har en del elever som sitter och är redo hela tiden på kopplingen så här. Men alltså, bort med den och vila. Oj nej, nu måste jag använda koppling. Du är ju jättesnabb om du behöver, va? Yes, det var kopplingen det, va? Så nu säger inte jag att det är jättefel om ni sitter med hälen i golvet och använder vaden. Men rätt teknik är ju faktiskt att lyfta upp hälen kanske. Ja, sen glider ovanför golvet, golvmattan. Tänk bara om ni har grova vinterkängor. Och de här mattorna, ni har ju såhär räfflor i mattan. Det blir ju jättelätt att den fastnar. Och det har också varit med om elever som har fastnat i mattan. Och så tappar de foten så blir det lite motorstopp och sånt där, va. Så rätt teknik. Lyft upp hälen från golvet lite. Och så höjer du och sänker med knät. Så följer du, som jag sa, kopplingens pendelrörelse. Det är ju bra. När det gäller gas och broms. Då är det lite konstigt nu. För då använder du hälen i golvet. Då har du kopplingen eller hälen i golvet. Du gasar och du bromsar. Gasar och bromsar. Det behöver inte vara värre än så. Så kopplingen i sig är så jäkla ologisk. Det är en vetenskap i sig själv som du märkte. Så återigen. Lägg den främre delen på kopplingspedalen. Göm med 2-3 cm. Och så följer du kopplingens pendelrörelse med knät. Alltså du höjer och sänker knät. Du är mycket, mycket starkare i låret än vad du är i lilla vaden och sitter och pumpar sig. Och jag tycker det är jättekul. Det bara väljer in prenumeranter som gillar att skriva lite. Och kommentarer tycker jag är riktigt roligt att svara på. Jag försöker svara på aldrig så många jag kan i alla fall. Yes, tipsa mig gärna om det är något mer ni vill ha. Jag har väldigt mycket idéer. Nu är det den här jäkla pandemitiden så jag kan inte filma så mycket mer elever just för tillfället. Det är inte så roligt att sitta med stort munskydd på sig och sitta och prata. Jag tror inte ni hade gillat det. Jag har lite motorcykelfilmer på gång så jag är även MC-lärare. Sen har jag lite tips det här med eco-driving. Ska jag göra någonting? Vi får se vad som kommer upp. Jättekul att ni kollar. Ja, jättebra då. Yes, då ska vi se live här nu då.
Gas, broms, koppling. Tänker det. Här vilar man ju foten när man inte använder den. Man är snabb och petar på kopplingen man behöver. Och enkelt också. Du har ju alltingen högerfoten på gas eller broms. Logiskt. Du vill upp i fart eller ner i fart. Du ska aldrig börja använda kopplingen med den här foten. För då blir det ganska hårt. Vänsterfoten är ju bara till för koppling. Och man kan säga att den blir programmerad för att vara ganska hård ner. Många vet inte om det, men ja, man ska vara ganska, man kan vara brutal ner. Man kan alltså, som ni ser här, åh nej, nu måste jag bromsa. Kan man bromsa och sparka ner koppling. Och så är det mjukt upp när man ska iväg, va? Möta upp, vad är det för något då? Jo, nu har jag ju gasen. Och sen när jag trycker ner koppling, då tar jag bort gasen. Och nu ska jag växla då till exempelvis trean eller någonting. Och då höjer jag upp koppling. Samtidigt går jag på gas. Det är det som kallas för möta upp exempelvis då. All right, som ni ser. Här vilar jag foten när jag inte använder kopplingen. Mm. Jo, som jag visade i lektionssalen förut. När jag använder gas och broms. Då ser ni att hälen är ju i golvet. Så jag har gasen. Och så lutar jag till bromsen. Gas, broms, gas, broms. Då kan man ha hälen i golvet. Ska du bromsa hårt, då kan du bara sparka allt du kan på den. Då spelar det inte så stor roll. Det är bara att sparka på. Är ni osäkra av gasen är? Jag har haft en del elever som har tryckt på fel pedal kan man säga också. Det blir lite lurigt ibland. Men då kan jag alltså bara sparka foten mot väggen. Så har du broms och behöver gas. Där är gasen. In i väggen bara och gasa. Så enkelt är det. Den kan faktiskt underlätta då när man har hälen i golvet. Sen kan du faktiskt ha foten mot väggen. Och till och med knät här, nu visar jag inte knät, men man kan ha knät mot den här panelen här. Då kan man typ rulla foten lite lättare för att få jämn och gas om ni har svårt att hålla. Då sitter man bara med den helt fritt så är det jättesvårt att hålla jämn gas. Och som sagt, broms, gas, broms, gas, så enkelt är det va. Kopplingen här nu då, då är det ju som jag sa tidigare att om jag skulle sitta med hälen i golvet så är det väldigt lätt att fastna den här hela mönstret i mattan. Så jag gömmer kopplingspedalen som jag nämnde tidigare, kanske 2 cm ungefär, på den här flexdelen som jag har, som ni ser när jag böjer. Jag gömmer pedalen och så ser ni att jag inte har hälen i golvet. Och så använder jag knät ner och upp, ner och upp. Fördelen med knät, eller knät, fördelen med låret när ni använder knät där höjer upp och ner, det är ju att ni är mycket starkare i låret än lilla vaden. Då ser ni hur jag lutar fram foten så. Jag har inte foten i 90 grader som många kanske tror man ska. Utan jag lutar fram foten. Och så sträcker jag ner den så. Ner upp, jätteenkelt där. Hårt så in i hälskotan ner kan jag trycka mjukt upp. Och i mitten är som kallas för dragläget. Där får man ju ta det lugnt. Det är där man smyger iväg. Ett ord vi använder väldigt mycket på trafikskolan. Det är ju att du ska höja kopplingen. Höja kopplingen. Där har vi hemligheter va. Så, vi kör en liten live-demonstration här också då. Ettan i koppling nere. Kolla, blickar ut. Smyger iväg så ni ser, höjer koppling. Koppling ner, tvåan. Jag är färdig. Ta bort kopplingen. Och vilar den. Dags att ta trean. Koppling. Trean upp med koppling. Färdig. Gasa på lite. Kommer in mot en korsning här, grönt ljus, bromsa lite lätt och koppling, tvåan upp med koppling. Och trycker på gasen ordentligt, koppling, fyran upp med koppling, hoppa över en växel alltså. Jopp, bromsar, koppling, tvåan upp med koppling. Gasa på. Och trean upp med koppling, vila foten. Rondell, bromsa lite. Trean okej. Och rulla på lite lätt där. Och fritt, pusha på gasen. Trycker på 50, femman, upp med koppling. Kommer rondell, bromsa ner, gupp efter rondell, vill ha tvåan.
koppling 2 med koppling färdig, rullar gratis, motorbroms, och sen går jag på gasen igen. Nu är de där, gasar på ordentligt, koppling 4 med koppling, surfa billigt på lågt varvtal. Ett vanligt missförstånd bland elever är att man inte kan använda en pedal, eller att man inte kan använda två pedaler samtidigt. Men som ni ser, de är ju, man kan använda dem i stort sett hur som helst. Det finns ju mindre bra saker och mer bättre saker. Nej, som ni ser, jag kan alltså bromsa utan att trycka på koppling. Det är bara för att få ner farten. Koppling använder jag vid tre tillfällen. Och det är när jag startar, när jag stannar och när jag växlar. Det är bara då jag använder koppling. Och nu ska jag starta iväg här. Startar jag. Koppling 2 upp med koppling. Sådär, då har ni fått se lite live här, vet du. Det blir klockrent.